Hej! Hur har det gått? Det har gått svinbra. Vad tycker du, Karin? Sjukt bra. Nice. Helt kul. Jag har lite ont i foten, jag vurpar. Du fick lite uppkörning, handen. Mm. Hur ser jag? Kvarter. Ja, nice. Tjena, Hampus! Hallå, killen! Fan, vad det ser ut här. Jag håller på att renovera. Ja, det är så. Jag försåter! Fan, vi ska ju iväg nu. Ja, vänta, jag kommer! Hallå! Tjena. Rullar det? Ja. Kung. Fan. Hallå. Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Det är en fullsmockad dag idag. Vi ska iväg och filma med Björn Borg tillsammans med fitnessdrottningen Karin. Instagram. Snyggt. Nice. Ja, det är lite stökigt här. Håller på att renovera. Fråga. Trendigt. Cirkelspegel. Det blir bra. Ja, men det kan bli bra. Ja, för fan. Kul. Ja, det kommer ju en video på hur detta blir. Kommer lite före, lite efter. Lagt nytt golv. Kolla golvet. Tjui! Crisp. Idag ska vi hålla på med träning och då är det väldigt viktigt att man får i sig det man behöver för att kunna bli stark och leva bra. Mm. Jag är ju över 30. Viktigt att man får i sig bra grejer. Jag är faktiskt ambassadör för ett företag som heter Prana On och de gör vegansk kosttillskott. Så jag tänkte så här, innan vi börjar denna fartfyllda dag så ska vi kika lite på deras produkter och kanske ta en liten shake. Så där mina kissekatter. Det här är då Prana On. Det här är veganskt kosttillskott. Och det är helt fantastiskt. Det är lite olika. Det är allt ifrån liksom kreatin till protepulver. Det här är super green. Det tar man på morgonen. Det är liksom spirosad i alger. Jag har varit jäkligt dålig på att ta kosttillskott. Just för att hjälpa till när det kommer till återhämtning och sådana saker. Och nu har jag känt en otroligt stor skillnad och framförallt att typ hugga sånt här på morgonen när det kommer till liksom spirulina, när det kommer till sån här typ, nästan liksom alger och såna saker som man vet innehåller fett mycket nyttigt, men det smakar ofta ganska äckligt. Det här smakar hur gott som helst, man får i sig det och sen behöver man inte tänka så jäkligt mycket mer. Så att bara börja ta såna här saker på morgonen och sen så kan man liksom mixa själv med det som man tycker funkar för sig själv. Och det handlar väl lite om hur mycket man tränar också. Nu snackar jag lite för mycket i vanlig ordning. Den jag kan säga att det här är helt fenomenala produkter. Jag måste svinbra att använda dem. Använder ni min kod Hampus15 så får ni 15% rabatt. Så att jag tycker ni ska testa. Det är bra skit. Men jag tänker så här, vi slänger ihop en liten shake med den här. I och med att vi ska stiga iväg och träna så köttar vi igång med denna. Ökar lite ämnesomsättning, får oss lite energi och sen är vi redo för lite filmning. Häng på! Nu är vi på Solid vid Hötorget. Så det är liksom ett crossfit-gym och det är här vi ska filma en liten Björn Borg-reklam. Nice. Så nu har vi fått lite nya kläder. Vi kommer visa sen vad vi ska ha på oss. Och det egentligen vi ska göra, det är liksom en liten storyline om hur det är mycket roligare att träna ihop och inte träna själv. Mm. Det vi ska göra nu, vi ska bara värma upp lite och sen ska vi köra igång. Jag tror det blir klurigt att vlogga liksom under tiden vi filmar. Så att jag tror att det här kommer komma i slutet av den här videon. Ja. Mm. Men det är schyssta kläder. Verkligen. Vi kan visa lite outfit samma. Vi ser lite outfit sen, nu ska vi bara värma upp och sen ska vi faktiskt börja filma. Yes. Chilla. Två, ett,
this. That Hansel's so hot right now. Boom, Hampus. Hej! Hur har det gått? Det har gått svinbra. Vad tycker du, Karin? Sjukt bra. Sjukt bra. Nice. Nice. Helt kul. Jag har lite ont i foten, jag vurpar. Men jag tror att det här blir hur bra. Det blir kul när vurpar. Och du fick lite uppkörning, handen. Mm. Ish. Kvarter. Ja, oh, nice. The name of fashion. No pain, no gain. No pain, no gain. Men nu är vi klara. Nu så ska vi gå och käka lite och sen filma lite utomhus. Men vi ses om en liten stund och vi fortsätter. Nice. Hej. Ja, bra pump idag ju. Mycket, mycket bra pump. CrossFit Solid i Stockholm. Bra ställe. Det ligger ju liksom i ett garage. Först trodde man att det skulle vara liksom, vad är det här? Men sen när man kommer in, svinfett. Jaha, ombyte. Stäng upp honom! Few moments later. Yeah! Yeah! Gänget. Karin? Ja. Tjena. Nu är vi färdiga med reklaminspelningen för Björn Borg. Ja! Det var svinkul. Jag har sjukt ont i foten. Jag trillade på sista tricken. Jag tog en för laget. Det var lätt värt det. Det blir fint. Vi gör så. Vi kör en liten outro när vi kommer hem. Och tack för idag. Skål. Skål. Hallå. Jo man. Inte helt fel. Nu har vi till högkvarter. Ja. Bom. Du har lite gott och blandat där i påsen, eller? Ja, ska vi ta bort smärtan. Ta bort smärtan i foten. Bom. Hej. Shit, jag har sånt i foten. Aj! Shit. Ja, välkomna tillbaka hem. Vi har på filmat och man gör ju rätt många repetitioner och tyvärr så blev det lite för många volter på den här fossen. Så nu har jag riktigt, riktigt ont. Men nu blir lite plotterpulver från Prana On. Det här kommer hjälpa mig att återhämta min arma kropp. Det kommer inte hjälpa någonting med den här fossen, där behöver nog bara lite vila. Men ja, det var det värt det. Filmen blev dunder. Men tusen tack till Björn Borg, tusen tack till Solid CrossFit där vi fick filma. Tack till Karin, tack till Sebbe bakom kameran. Det är bra. Ja, tack till Prana On för lite återhämtning. Ja, på grund av internets magi så kommer ju självklart Björn Borg-videon här och nu. Så enjoy och så ses vi i nästa avsnitt. Hejdå!
Går det bra idag, Hampus?